121 år, överdos, troligen heroin, hittade lägenhet, icke kontaktbar, ingen puls. Sandra. Pappa. Sandra. Sandra, jag är så orolig. Kan man aldrig få vara i fred? Jag tog med mig lite. Gå. Men jag vill bara gå. Stick. Försvinn. Sandra. Gå. Fyllkärring. Stick. Ja, hej, jag skulle vilja ha numret till Nils Lundgren i Nacka. Ja, just det. Hemligt. Det är till min pappa. Sandra. Sandra. Hej. Hur mår du? Kom så får jag en kram. Fan vad snygg du är. Hur går det? Med allt. Pianolektionen också. Jättebra. Nu kan jag spela fyrhändigt. Du ska få höra. Det är jättekul. Du är så duktig, Annika. Det kommer bli en bra tjej av dig, det vet jag. Vet du vad jag har gjort? Jag har tagit körkortslektioner hela våren. Och jag tänkte att när jag har tagit mitt körkort, då kan vi åka någonstans tillsammans. Men kanske gå på disco eller något. Kanske ta en drink. Fan vet du om drinkar? Hur är det med pappa? Bra. Vet du vad mamma lovat? Jag ska få fira födelsedagen hos henne. Kul va?
Morbror Anita kommer också. Alltså, mamma, vad fan då för? Jag ville det. Så du kan väl... Flowers till min flower girl. Hej då. Ja, eller hur? Fy fan, nu ska vi härifrån, gumman. För det här jävla tokhuset, rugguglor, idioter längs hela jävla väggarna där ute. Jag behöver dig. Fattar du? Jannika! Du, din pappa ringde. Han ville att du skulle ringa upp. Jag är 18 år nu. Men titta! Kanske vi kan få höra någonting nu? Ja, visst! Sandra, vad länge sedan. Men du har vuxit, Sandra. Hej. Snälla Sandra, vilken Sandra sätter dig ner. Till min älskade syster på hennes. Va? Nej då, det är lugnt. Det är lugnt, det är så här, eftersom jag tänkte så här, eftersom att du fyller år idag. Tänkte så att jag skulle fixa... Sandra! Nej, lugn. Jag skulle fixa så här. Ska du gå in på rummet och lägga dig? Mm. Så
sen så tänkte jag att jag skulle fixa. Fan, är hon så jävla bra. Så det... Tjena. Eftersom hon fyller år så vill jag... Ja, det var det. Sandra. Ja. Ska du gå och lägga dig på sängen i rummet? Tjena. Jag ska inte vila. Vi ska fira nu för fan. Vi ska fira för att du fyller år! Wow! Nu ska vi fira för att här är hela familjen är samlad. Var är pappa? Pappa, han har alltid varit välkommen hit. Ja, just det. Fan, jag glömde. Han brukar inte få komma. Han fick väl inte komma förstås. Så. Sandra, jag har något att berätta för dig. Jag ska flytta hit. Mamma har lovat att jag kan bo här. Då kan vi träffas så mycket som helst. Jag är inte klok. Ska du bo hos den här jävla kärringen? Man kan ju fan inte bo här. Jannica ska bo här, Sandra. Ska hon bo här? Men vad trevligt! Fy fan vad trevligt! Ska du bo med den här kärringjäveln? Är du helt lost? Va? Vi trodde att du skulle bli glad att Jannica ska bo här. Du... Fuck you! Fuck you! Du ska fan inte komma och gidra med mig, fattar du det? Fattar du det, din jävla fitta? Jag ska inte bo här, för då... Jävlar! Ska du förstöra livet för henne också? Ska du det? Ska du det? Nu ringer jag polisen. Nu ska hon ringa polisen. Ring polisen! Nu ska hon ringa polisen! Hon brukar ringa polisen, men det är lugnt. Fan. Grattis. Ring polisen, din jävla svikare fitta. Jannica, jag älskar dig. Love you, fitta. Det är bra. Gå in nu då, jag väntar här. Nej. Då drar vi härifrån då, för fan. Vad ska vi sitta här för? Gå in nu. Därför att jag är orolig för Jannica, fattar du? Nu tyckte jag såg gubben i fönstret. Gå in nu. Men gå in, snacka med han. Va? Vadå nej? Jag behöver den där fixen nu då, för. Va? Jag behöver den där fixen nu, så jag tycker att vi ska köra härifrån. Kör fort som fan. Jävla råtta, fram med grejerna nu! Sluta tjossa nu, Lasse! Tre lax först, okej? Okay? Inget att snacka om. Hörru, gidra inte nu, alltså. Fram med grejerna nu! Vadå stycke? Gidra? Tre lax, sa jag. Kom igen, dra och stick. Sluta tjossa nu, fram med pengarna. Vadå, vi sa tre lax. Hörru, fram med grejerna nu! Va? Tre lax. Tjena då. Finns en liten hora här. Håll käften då, för jag behöver en fix nu. En riktig liten hora. Håll käften, jag behöver mitt hår nu. En liten mangasgula råtta, ett Porsche med svans och råttask som kommer att önska att han aldrig blev utskiten. Jo, för helvete, du försvann ju bara. Vad är grejerna? Du försöker, jag bäcknar grejerna precis som du sa. Du har affärer ihop. Jag bäcknar iväg dem som du sa. Ja, visst. Bäckna iväg dem som jag sa. Jag fixade grejerna precis som du sa. Sen kom de ska tog lovarna. De tog lovarna, jag svär. Man kan inte bryta avtal som man ingått. Skulle Gyllenhammar göra det med ASEA? Nej. Vadå bryta? Det är de här småfitterna som har funkat upp allting. Jag lovar dig. Vad fan snackar du om, va? Vad tjänstar du om? Man tar det jävligt lugnt, vad gör du? Men hörru, vad fan snackar du om, hörru? Vad jävligt lugnt, nu hajar du. Käften. Ha? Vad sa ni nu då? Kanske. Kom inte här och hästla med mig, det ska jag tala om. Skjuta. Ah! Skjuta. Ni tror inte att jag vågar skjuta? Jag skjuter. Skjuta. Jag trycker. Okej, skjut nu då, din lilla jävla nolla. Jag ska hjälpa dig. Hey, Sandra.
Bort ut kaffe! Adde! Bort ut kaffe! Ta kör! Ligg still! Fram med handfängseln nu. Ta kör! Har du fast på den? Jag håller larmet. Ja, vi har nålar. Och sticker. Lugna, plockar vi sen. Så. Lugna, fick. Trött för att du bara drar hela tiden. Vad har du? Lyssna på mig nu. Lyssna. För lämnar du mig ensam en jävla gång till, då kan du dra åt helvete. Käften. Håll käften på dig. Jag älskar det. Fan vad jag älskar, kom. Du och jag, Flora, ska dra in så mycket lovor så vi kan bada i dem. Hur då? Jag behöver bara hämta grejerna. Hälfta någon annan jävla brud som har lust att sitta i 100 år, hörru. Vadå? Får du se Thailand? Framförallt får du bada. Va? Då är mormor käk. Sandra, här är du. Vad fan är du här? Ute bara. Tänkte om jag kunde hitta dig kanske. Fan, Jannica, jag är busy nu. Skit med grejer. Okej. Okay. Men vadå? Busy, viktiga grejer. Viktiga business på gång. Okej. Okay. Behöver du hjälp? Nej, men lägg av. Gå. Gå. Stick hem till morsan, okej? Okej. Hallå, mamma. Hej. Lilla Louise är på väg till Paris. Hon är inte så resan precis. Lilla Louise var bara 17 år. Och snart så tog hon på garden. Ja, lilla Louise. Hjärtat är bankad på något vis. Tänk en hel vecka i paradis. Och lilla Louise, och naturligtvis. Så om mamma blir så att vi bära i väska en taxi där spra. För det var en frisör som är väldigt och snäll och lovar att visa Paris varje kväll. För den endaste gången som de skulle gå ut så kyssade de. Och så tiden tog slut. Kärleken kommer och kärleken går. Det som var tur, den kärleken. Vad heter du?
Vad heter en sån här söt liten flicka? Ha? Lena. Lena. Vilket fint namn. Lena. Vill du ha mitt personnummer också, eller? Är du en liten horunge? Är du det? Är du en horunge? En liten horunge? Visst. Vad du vill. Du vet vad jag vill att du ska göra, va? Stålarna först. Sandra! Inte när du knarkar, det vet du. Skulle jag kunna få snacka lite med Jannica? Jag sa, skulle jag kunna få prata lite med Jannica bara? Jannica är inte hemma. Så här sent? Det är inte så sent, Sandra. Jannica är på bio eller något. Medan du satt här hemma och söp. Och... Nej. Hej. Vem är det där? Kom, får se. Kom. Kom, får se, får se, får se, får se. Sandra. Låt mig ta honom. Nej, men det... Låt han. Vem är det där? Sen? Vem är det där? Är det ingen? Vad är det som har hänt? Inget. Vad fan, är inte klok? Vad fan, försöker det se ut som ett jävla luder? Vad är det här? Vad är det här? Men jag skulle bara ut och kolla ifall jag kunde hitta dig. Om vi kunde göra något kul ihop. Helvete. Du, jag visste att det skulle gå så här. Jag visste det. Och du lägger av mig och härmar mig. Nu, för du, jag vill inte veta av dig mer. Jag vill inte ha med dig att göra, okej? Okay? Öppna, kolla vem det är. Polis. Fru Lundgren, vi söker Sandra. Ja. Vi måste få prata med henne. Vet ni var hon är någonstans? Vi är jätteoroliga. Jag menar, om ni träffar henne så kan ni väl be henne komma hem? Får vi komma in? Mm. Har ni husrannsakan? Nej, men det är bra för er om vi får komma in. Hej då. Om ni ser Sandra så kan ni be henne ringa mig.
Fram med det då. Fram med det då! Men vadå? Du hörde vad Johan som sa. Vad var du natten till den 16 oktober 1996? Vi har spaningsbilder på det. Hemma. Förstår du? Hemma. Ja, eller hur? Ja. Kan jag få gå på toan nu? Okej, då tar vi det hela en gång till. Var det Roffe som sålde heroinpartiet? Oktober 1996. Nu kommer du igen. Jag är pissnödig. Vad gjorde du natten till den 16 oktober 1996? Jag har inte fått vara på toaletten på hela jävla kvällen. Kan inte få på toan? Vi har spaningsbilder på det, förstår du? Var det Roffe som sålde heroinpartiet? Men nu är det så här att jag har inte sett röken av den jävla smacket. Det är du som får sitta, kom ihåg det. Jag fattar inte det, Sandra. Jag har inte sett det. Jag vet inte vad det är. Jag fattar inte vad ni pratar om. Var du som tog in smacket? Jag vet inte. Ljug inte. Vi börjar bli ganska trötta på det här, så nu vill jag ha sanning så vi kan få ett slut på det här. Du ska inte vara så jävla lojal. Okej. Okay. Om jag säger att det var jag, får jag komma till behandlingshemmet? Skulle ni kunna fixa det? Tack för att du ringde. Jag fick inte ens veta när det var. De sket helt enkelt fullständigt i att tala om för mig när mormors begravning var. Det var för mycket alltså. Jag var inte en människa här. Har inte golat? Ja? Nej, det är klart jag inte har. Bra. Jag hade inte ett skit på mig. Amatörsnutar. Sista jag har. Lite nya planer. Jag ska på behandlingshem. Du vet, min kran i Thailand. Bada. Jag kommer inte ut förrän om 2 år. Ta 2 år. Snackar du? Vad fan snackar du om? Hur fan ska vi fixa bitarna? Ja? Vadå vi fixar bitarna? Är det mig eller bitarna du vill ha? Dig? Klart jag saknar dig. Fattar du? Flower. Hej då, Roffe. Sköt om dig. Välkommen till Storgården. Hejsan, välkommen. Släpp honom snabbt, jävel! Så! Jäveln vill inte ha löst där inne. Lås innan på elvan, för fan!
Jannika! Det är Roffe. Sandras dödspolare. Förlåt, jag känner inte igen dig. Det är lugnt. Ska du? Förlåt? Vad ska min söta lilla flicka? Ska till skolan. Du, kan haka vet jag så ploppar jag av dig på lekskolan. Pang på korvkörren liksom. Tack, men jag ska nog gå. Du! Sandra ringde. Hon hade nog jävligt viktigt att säga det. Du, det är en Rolf i telefon. Vad vill han dig? Det gäller säkert Sandra. Ja, det är min pappa. Skulle du kunna hälsa honom att, att vi har såna här besöksdagar nu i helgen? Ja, just det, nu i helgen. Och att han är... Hallå? Ja, just det. Han är jättevälkommen. Ja, hälsa att Sandra väntar på honom. Kan du göra det? Fan, vad schysst. Tack så mycket, men... Tack. Hej då. Pappa. Välkommen. Hej, välkommen. Ja, det blir gott med lite kaffe nu. Då kör vi bara med kaffe här. Hej, välkommen till Storgården. Hej. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Vad bra, Lisa. Hej. Hej. Välkommen. Tack. Ska inte överta det stora rummet där? Ja. Det finns en. Ska jag inte se om det här? Pappa, det är saft i slut. Det är saft i slut. Jag går hämta lite mer och sen är det borta. Okej. Okay. Och ta lite mer också.
brukar du och Sandra göra då? Gjorde allt. Vadå allt? Allt, du fattar vad jag menar, allt. När kommer Sandra? När Sandra kommer tillbaka? Vi kanske kan åka någonstans. Alla tre. Vi kanske kan åka till Åre. Åker du skidor? Jag är rätt bra. Jag håller på att ta körkort. Jag kan ju skjutsa er. Åre? Ja. Skål på dig. Nej, ont. Magknip. Jag är inte törstig. Vad är det? Inget. Är du ledsen? Mormor... Hon dog för ett tag sedan. Stackare. Säkert att du inte vill ha lite vin. Ta lite vin. Ja. Liten dag kanske. Liten dag. Okej. Okay. Skål. Skål. Gör inget. I Japan får man en kyss som man rapar. Nej. Lägg av. Det är sant. Varm. Ja. Jag blev lite varm bara. Är du och Sandra kära i varandra? Bara vänner. Nej, jag kan inte. Du är Sandras kille. Ni är polare. Business ihop, Sandra och jag. Är det säkert? Det är säkert. Du är snygg. Luktar gott. Ska du? Jag måste gå. Det är jättefel där. Hej, Sandra. Här. Köp lite godis. Personalen här sa att det var inte så bra med dig. Och? Ja, det är väl inte bra att du inte har det bra. Eller hur? Mm. Hur är det med Jannica?
Ja, det är Rolf. Fan håller du på med, Roffe? Hej! Och vem fan gav dig rätten att röra min syrra? Vad pratar du om, Sandra? Din jävla råtta. Du ska ge fan i min syrra, hör det? Annars så tänker jag skära kuken av dig, fattar du det? Ja, men du, jag kanske skulle ta och komma upp och skjuta huvudet av dig, din lilla jävla fittjävel, ditt jävla golarpock! Jag skulle kunna komma upp, du svek mig, din jävla... Du får köra. Kaffe Claudia vid 5 då. Ja. Hej. Vad var det? Någon som ringde fel bara. Du vet hur mycket jag älskar dig, Flower. Vet att jag bara vill dig. Du ska må bra. Mm. Vet du? Mm. Jag gillar dig. Mm. Bra. Du vet att Sandra är avundsjuk på dig. Vad menar du? Att du inte sitter hemma och leker med Lego. För mig att du bodde hemma hos din pappa förut, är det så? Mm. Ja. Du vet ju hur sned hon blev när du flyttade hem till morsan. Ja. Där ser du. Hon vill ju att du ska flytta hem till farsan igen. Vill du det? Nej. Ja, vill du det? Nej, aldrig livet. Där ser du. Vet. Så är hon svartsjuk också. Att du är ihop med mig, att du är med mig nu. Du är med mig, eller hur? Mm. Ja, du är med mig nu, eller hur? Ja. Eller hur? Jag ville bara att du skulle veta det. Jag bryr mig nämligen om dig. Det är liksom viktigt för mig att du mår bra. Mm. Fattar du det? Mm. Ja. Blunda. Säker blundar du? Mm. Da-da! Da-da!
Jag har redan beställt biljetter och allting. Fy fan, och vi ska bada. Du var bäst. Fan, du vet, jag har en plan för oss. Du vet, du och jag, när vi kommer tillbaka, då är vi rika. Och så har vi mår vi bra, så mår vi bra. Så har vi stylikläder, du vet. Ingen jävel ska komma och säga någonting om att vi är duktiga. Det ska vi visa. Vi ska visa att vi är duktiga, va? Va? Och ingen jävel, du vet en sak till. Ingen jävel kommer komma och säga till dig att du är en liten barnunge. Precis. Ingen liten barn nu. Du, en sak till. Eller du är ingen liten barn. Du är ingen liten barn, eller hur? Nej, jag är ingen liten barn. Vi måste fixa lite lover bara. Mm. Du, jag har fixat ett råschysst jobb åt dig. Har du? Du tappar glasögonen, eller? Behöver ringa längre. Kul att se dig igen. Syrran. Kan vi inte åka bort någonstans? Åka härifrån, du och jag. Vi kan åka till Barbados. Barbados? Du och jag? Mm. Nej. Såna tjejer som vi kommer väl till typ Åland eller något. Vad ska vi göra då? Du måste hem. Menar du? Jannica, du kan inte hålla på som du gör. Det funkar inte, det går inte. Du måste hem nu. Du vet ingenting. Jag är vuxen nu. Jag klarar mig utmärkt själv. Du vill bli som jag nu, eller? Jävla färsking. Jag tror inte du egentligen tycker om mig. Du vill bara slippa tänka på mig. Få bort ett litet problem. Du vet att det där inte är sant. Ja, men så vad vill du med mig då? Svara! Ja. Jag tycker att du ska åka hem till pappa. Det är vad jag vill, Jannica. Som jag trodde. Men du, Roff och jag, vi har en plan. Och så han fixar jobb åt mig. Du kommer att få se. Ja, men då kan du stå där och vara avundsjuk på att du inte fick vara med. Jävla fitta! Förlåt. Jannica, förlåt. Fan, förlåt. Lugna ner, lugn för fan.
Hej! Hur länge sedan, hur är det? Vad tror du att du ska? Fan, håller du på med? Kan du... Kan jag få henne? Du ska ge fan i min syster! Du är svartsjuk! Gidra inte med mig, jag ska hämta Jan... Gidra inte med mig. Jannica, kom hit! Är du sugen? Är du sugen? Är du inte sugen? Ser jävligt sugen ut kan jag säga. Ja, kom och ta då. Du ser sugen ut, baby, du ser sugen ut. Kom. Säg att du är ett litet sprutluder. Kom och ta då. Vad fan som helst. Ja? Säg att du är ett litet sprutluder. Roffe. Vad fan ska du ut i skogen och göra, jävla fitta? Fräscha upp det. Looking good, honey pie. Hörru, är det här ditt nya jobb eller? Vad gör du där? Är du dum eller? Va? Håll er lugn. Ah! Ja, lägg still, Leffe. Ta den andra tjejen. Ja, jag kommer. Stanna här, sa jag. Still, sa jag. Jannica, vad fan gör du? Stick härifrån! Okej. Släpp mig, fast du släpp mig. Har du någonting på dig? Får jag vara här? Lägg still, sa jag. Jannica! Jannica! Sluta!
Det får jag tillsammans. Men tror du hon dör, Sandra? Tror du det? Hon klarar sig. Jannica, du måste hem nu. Ruffe kommer bli helt vansinnig. Det brinner som fan i trappen. Öppna dörren! Det brinner som fan här ute. Öppna nu! Ja, jag kommer. Det brinner. Öppna dörren! Vem är det? Det brinner som fan. Öppna! Vad gör du här? Jannica! Jannica! Du ska inte vara här. Du håller bara käften! Jannica! Det var inte meningen att stanna här. Mamma, det kommer att ordna sig. Du går. Du går. Käften! Nu har vi riksbrådet. Kom igen nu, för fan. Det kommer att ordna sig. Du ska inte vara här. Jannica! Kan du sumpa en hel jävla väska? Förlåt. Vad för mycket. Va? Det är vår framtid du jiddrar med. Fattar du inte det? Va? Fattar du inte det? Va? Jag försöker ju bygga upp någonting här för oss. Fattar du inte det? För att vi ska få det bra. Du kunde inte ens klara av att vara henne hemma ett dygn. Roffe kunde bara kliva in här och hämta henne. Gjorde du motstånd överhuvudtaget, va? Kanske till och med hjälpte honom. Det var så, va? Du har alltid haft mat på bordet fast vi haft det svårt. Alltid mat på bordet. Du fan helt otrolig. Hur fan kan du snacka om mat nu? Vad fan snackar du om käk nu för? Va? Jag snackar om att du är en jävla alkis för fan. Att du inte ens kan ta hand om dina egna barn. Det hade varit 1000 gånger bättre om jag och Jannica hade fått bo med pappa båda två från början. Och fy fan, vad skönt det hade varit att slippa växa upp med dig. Slippa dig och dina jävla fiskpinnar. Slippa dig och dina jävla vodkaflaskor. Och dina vidriga, håriga killar som stirrar på en så fort man rör på sig. Nu har Jannica råkat ut för precis samma sak. För du är en jävla loser.
Hej. Sandra. Pappa, jag skulle... Jag tänkte att du vet... Pappa... Var är Annika? Var är Annika? Annika behöver din hjälp. Okej? Vad fan, jag har ju sagt att du måste ta mer pröjs. Vad fan har jag sagt om det här? Alltså, fy fan, alltså, allting går åt helvete. Alltså, jag vet inte fan vad jag ska göra. Jag har sagt det, jag kan inte göra allting själv. Alltså. Jag har ju sagt, jag kan inte det. Vi har snackat om det här. Fan ska... Skiter vi det här? Alltså. Åker jag hem och tar en fika, ska jag berätta om Thailand istället. Vad kostar det? 1500. Det var dyrt det. Men det är bra. 1500. Steker och fucking liv. Okej. Okay. Hoppa in här då, lilla gumman. Hoppa in. Hallå. Du vet vad jag vill att du ska göra, va? Jannika. Det är jag. Sandra. Syrran. Hallå.
alltid härifrån. Va? Du rör inte Janneke nu. Snackar om alltså. Jag ska ha mina 170 jävla laxar. Kan du lyssna på mig nu? Kan du lyssna på mig nu? Du rör inte min syrra. Ja, hör du det? Nu ska vi göra så här, förstår du? Du kan ju ringa någon. Stäng dörren. Johansson? Jag skulle anmäla en heroinsmuggel. Men jag vill ha en deal. Okej? มีอะไรแสดงไหมความผิดกฎหมายมีไหม Sorry I don't understand มีอะไรที่แสดงไหมมีความผิดกฎหมายติดมาหรือเปล่า
Do you have anything to declare? Out of it! Så gjorde jag för det här, Flower. Älskar dig. Det är du och jag igen. Eller hur? Här. Ska du? Här är Ekot. Den man som skottskadade två polismän vid ett ingripande på Arlanda flygplats igår eftermiddag är fortfarande på fri fot. Det var när polisen skulle gripa en misstänkt narkotikasmugglare som bråk uppstod och mannen öppnade eld. Sandra! Enligt polisen är mannen beväpnad. Sandra, öppna! Vara farlig och desperat. Sandra, öppna! Den äldre polisman som fick... Jannica är på sjukhus! Var finns hon? På tvåan, men ni får inte gå in där. Hon ligger i kom. Hallå, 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 kom tillbaka! Du, har ni avtalat tid med doktor Holmström? Ja, men om ni inte har gjort det så måste jag be er gå ut härifrån på en gång. Kom. Jag förstår att det
Det känns kan inte helt svart, men nej. Nu får min dotter Sandra. Men nu går du ut härifrån, Sus. Men lilla vän, du vill inte göra det värre för Jannica. Kom med här nu, jag vet vad jag... Fan kunde du? Håll käften. Ditt jävla Flower. Vad fan har du gjort med Jannica? Va? Vet du hur hon ser ut nu? Fan snackar du om? Är du helt jävla dum i huvudet? Du vet väl för fan vad du har gjort? Snuten hittade Jannica nere i tunnelbanan i natt. Helt jävla sönderslagen. Du! Ett par jävla timmar sedan du golade ner mig. Jag är lyst för att skjuta en snut. Tror jag har tid med din jävla syrra. Va? Vad fan var det då? Snacka lite med dem. Gå före dig. Kom ritåt. Lugn och fin. Aj, helvete! Jannica. Jävlar vad jag ska nita den som har gjort det här mot dig. Alltså fy fan, han ska dö. Jag fick tag på Roffe till slut. Men det var inte han. Kommer du ihåg någonting? Du kan vara så dum. Jag förstår ju ingenting. Du var pappa hela tiden. Vadå? Morsan, fy fan. Alltså hon mår inte riktigt bra, Jannica, tror jag. Hörru? Hon måste nog vila lite nu, tror jag. Så jag ska fixa det här. Pappa har slagit mig hela livet. Va? Det är slut med ditt fixande nu. Du förstår inte ens att han inte är din pappa. Är det någonting du har sagt eller har hon yrsel eller vad fan, hon har feber eller vad är det?
Men säg någonting då. Säg någonting annat. Vad är det hon säger? Varför säger du inte åt henne? Pappa, han fick för sig att jag hade varit otrogen. Så när du föddes så vägrar han att hålla i dig. Han vill inte ens se åter den första tiden. Jag trodde att Jannica fick det bra där hos mamma. Han hade ju pengar, huset. Låt mig gå. Fan. Sandra. Håll käften. Jag kan förklara. Jag vill inte höra. Jag vill inte höra någonting. Jag tycker att du ska hålla käften nu. Din jävla barnmisshandlare. Vad pratar du om? Vad är det för vilda fantasier? Fantasier? Du... Förstår du, Jannica skulle lika gärna kunna vara död nu. Du är inte ens mitt barn, Sandra. Ljuger du för mig? Ljuger du jävligt mycket och jag vill inte att någon ljuger för mig, fattar du det? Jag vill inte att någon i hela världen ska ljuga för mig mer. Förstår du det? Jannica! Jannica, kom in! Att du skulle bry dig om mig lite. Jag vill bara att du skulle tänka på mig. Thank you.
Mm.